Hej och välkomna till micstudios. Jag heter Tera och vi sitter här med Hammerfall. Vill du inte ta och presentera dig själv? Ja, jag heter David Wallin och jag spelar trummor i Hammerfall. Då. Så jag tänkte börja, hur startade bandet eller hur satt ni ihop med alla bandmedlemmar med allt? Bandet startades långt innan jag kom med. Jag har varit med sedan 2014 och bandet startade 1993. Ja, precis. Så jag kan inte exakt redogöra för dig hur det startade. Men, jag tänker, hur kom du in i bandet då? Jag har ju självklart känt till bandet ända sedan start sådär. Och det har väl de flesta i min ålder gjort. Hur jag kom med, det här är en lite lustig historia. Okay. Jag vet inte hur mycket tid vi har, men jag ska försöka göra det kort. När jag hade en god vän som också är väldigt duktig trummis, som jag träffade klockan 3 på natten på en krog. Okay. Och snackade lite. Och då sa han till mig, du kommer inte tro det här är sant, men jag har precis tackat nej till att spela trummor i Hammerfall. Och jag visste inte ens att de sökte en trummis. Nej. Så då ringde jag min gamla goda vän Pontus som spelar gitarr. Nej, jag ringde inte 3 på natten. Jag skickade ett sms. Okay. Och skrev att jag vill ha jobbet. Så ringde han mig dagen efter. Ja. Och 2 dagar senare hade vi ett möte, jag, Pontus och Joakim. Och en dag efter det fick jag ett sms att jag fick jobbet. Så det gick väldigt fort och... ja. Men hur fick de se att du spelade trummor, eller fick de se någon video? Eller hur? Nej, alltså jag har ju spelat ett annat band som heter Pain och turnerat i 15 år. Det var inte frågan om jag kunde spela eller inte, tror jag. På den här nivån så tror jag det handlar snarare om man passar in. Ja, det är det som är det viktiga. Och sen då, när ni skriver sången, nu skriver du i och för sig nu kan jag inte prata svenska längre, men trummis. Ja. Men fortfarande så måste ju du lägga till trummor på låtar och så vidare. Hur bär ni er åt när ni skriver låtar ihop? Till 99% skulle jag säga att det är Oscar. Mm. Oscar har med sig en liten resegitarr. Resegitarr? Hela tiden. Så han skriver egentligen låtar hela tiden året runt. Så fort han, var vi i världen eller om han är hemma, så fort han får lite inspiration och känner att fan, nu har jag en bra idé här. Ja. Då kan han spela den och spela in den lite enkelt. Och sen gör han demos. Mm. Demotaper. Med trummaskin och lite olika gitarrer och sådär. Som vi får lyssna på. Oh. Sen Joakim skriver texter och melodier. Sen träffas vi ett par gånger och repar. Och testar de här demoserna. Och då har alla möjlighet att komma med idéer. Och vad händer om vi gör det där? Ändra på det. Och kanske Fredrik kommer lite idéer och sådär. Och så växer låtarna fram. Och sen är det dags att spela in. Var får du din inspiration ifrån att liksom hålla på med musik och göra och skriva låtar och allting? Den största inspirationen för att hålla på med musik är ju att spela inför folk. Ja. Den kicken och det adrenalinet man får när man står på scen, det går inte att få någon annanstans. Himla härligt. Hoppa fallskärm kanske skulle jag jämföra det med. Nej, men det är helt otroligt att få möjligheten att göra det här på den här nivån. Det kan jag verkligen förstå. Jag hade ju varit uppe bland molnen. Ja, det är fantastiskt. Hur ofta tränar du på ditt instrument och kör några speciella övningar eller värmer du upp innan konsert eller du som har spelat så det där, länge? Det där är väldigt olika faktiskt. Okay. Jag har perioder när jag värmer upp. Det beror på lite också om du gör en turné och du spelar varje kväll i en månad, precis. Eller om du gör en festival bara. Ja. Gör en lång turné, då är det ju uppvärmd i kroppen liksom hela tiden. Precis. Men gör du en festival och sen inte spelar på ett par veckor, nej. Då behöver man kanske värma upp lite. Och det är vanlig... ta ett joggingvarv, gör lite armhävningar, lite sit-ups, bara så att man mjukar upp leder och sådär. Okay. Och hur ofta, när du började spela trummor, hur ofta tränade du då? Alltså jag började när jag var 6 år. Oj. Och jag tror inte att jag fick ett trumset förrän jag var 10. Och då hade jag det hemma i min lägenhet när jag bodde hos min pappa. Så att grannarna var inte så glada, men jag spelade nog på det där ett par timmar varje dag, tror jag. Oh,
i några år innan jag lyckas hitta en replokal och ställa den. Jag tror vi hade gjort en deal med grannarna att mellan vissa klockslag fick jag spela sådär. Men det var ju ändå ganska smart. Men helst hade man ju velat spela hela tiden. Jo, det kan jag förstå. Ja. Idag blir det ju tyvärr inte så mycket öva av. Nej. Dels så spelar vi så mycket så att när man väl kommer hem så vill man helst inte se ett trumset. Nej. Sådär. Har du några individuella mål som du känner, alltså så innan nu till exempel, jag själv kan ju ha mål att men jag ska lära mig det här eller göra detta och så vidare, eller jag vill nå det här. Alltså målet är ju att kunna leva på att spela musik, och det har det alltid varit och det är det fortfarande. Och periodvis så gör man ju det. Och periodvis, till exempel när man har turnerat klart och det tar ett tag innan man har ger sig ut igen då. Då går det inte att leva på musiken. Nej. Så att det är väl mitt mål, att säga, att kunna försörja mig helt och hållet på det som är det roligaste som finns. Absolut. Har du några milstolpar eller hur har du nått dit där du är idag? För nu är du ändå på Swedenrock liksom. Envishet. Och man måste tro på sig själv. Tror jag. Absolut. Vad skulle du säga om du vill kolla in i, vi kan säga den kameran där, om du vill säga till tittarna ett tips till musiker som vill komma ut i musikbranschen idag? Ett tips jag skulle vilja ge, följande tips: ge aldrig upp, var envis, spela all sorts musik, alla genrer, med så många olika människor du kan, så du kan hitta, bara spela och få så mycket erfarenhet som möjligt. Tack så jättemycket för att du kom hit och tack för de bra svaren. Ja, jättebra. Tack så mycket. Så hej.